Hej och välkomna till oss. Glamping Explorer. Och ni som är nya på kanalen, ni kanske inte vet vad vi heter, men jag heter Robba. Jag är Jeanette. Och denna vecka är vi ute och rastar våran plåtis. Plåtisen. Jajamän. Och idag har vi hamnat i Rydal. I vackra Rydal. Rydal har ju en ställplats. Rydals båtklubb har 4 elplatser. Och där har vi landat. Det finns en grillstuga, det finns en bastu. Och vi har bokat bastun idag. Och vi ska laga mat i grillstugan. Och vet ni mer? Vi ska faktiskt ta fram svarta mattan idag. Så här ska glampas idag. Det är lite marschaller. Och det häftigaste är det ju att bastun är ju vedeldad. Så vi har även köpt ved för det. Men vi har varit i Fritsla och handlat lite godsaker som vi ska ha i efterrätt och i våra matlagning i denna veckan. Det blir maffig, god mat. Moffig och maffig. Så det gäller att hänga med hela filmen nu. Ja, det var ni göra. Då kör vi! En sån underbar dag vi ska ha idag. Nu kör vi här på bland tallar och granar och skogsvägar, isiga gator. En riktig grusväg är det som vi kör här. Till Fritsla. För där ska vi nämligen prata med en tjej som vi har varit inne och handlat hos flera gånger. Hon har en ostbutik, en delikatessbutik. Och vi måste nämligen köpa lite mer ost till det vi som ska komma senare. Inte avslöja för mycket än hur bara för jag har inte avslöjat vad vi ska göra för maffig god maträtt här. Jag ska kolla in en liten efterrättsbutik och ja. Det kommer bli så mysigt och spännande. Så otroligt vackert vinterväder vi har idag. Så vi är så glada för detta just idag när vi ska göra våran lilla glammiga utflykt med plåtisen i vintervädret. Här inne har vi fik, choklad och massa götter. Nu ska ni få se något häftigt här. Varsågod, välkomna. Tackar. Oj, vad det luktar gott här. Kolla, vilka fräcka soffor. Vi har kommit in i chokladparadiset här ju. Ja. Och vi tänkte vi skulle vilja handla något gott hos er idag. Såklart. Ja. Ja. Så du får berätta lite vad du har för något och vad det är för någon affär och lite som du vill. Jag har tid några timmar så kan vi har ett ganska stort sortiment. Ja. Och det beror ju på vad ni vill ha. Vill ni ha chokladkakor och bryta och ta med er så har vi allt möjligt i chokladvägen. Ja, vi får gå runt och kika här. Och sen har vi ju nybakade godsaker, chokladsemlor och fudge brownie med olika toppings och fyllningar. Och jag såg någonting superläckert där uppe. Chokladverktyg, ja. Herregud vad coola de var. Det är också spännande. Ja. Nej, men allt vi har är sånt som är bra för världen. Bra hela vägen. Från naturen, kakaobonden och till hela råvaror, tillverkning och allt det där spårbart. Så det är bra grejer hela vägen. Underbart. Och ni gör det själva här eller? Inte allt. Vi importerar ju choklad. Vi är grossister och säljer choklad till hela landet. Jag tänkte de här bakverken. Ja, det bakar vi själva. Bakar ni, ja. Och det här är min egna chokladlinje också, eller chokladkakor. Det är mina recept då. Annars importerar vi från Ecuador, Peru, Spanien, Italien, Belgien, Afrika, alla möjliga ställen tar vi hem choklad från. Som är väldigt utvalda. Det är svårt att välja här Robert. Ja, och så har ni café. Jajamän. Så man kan komma hit och ta en kaffe och äta något chokladtapas eller afternoon tea. Wow. Eller amerikanska pannkakor kanske. Ja, det är gott. Ja, verkligen. Men vi går runt och kikar här då. Det gör ni rätt i. Vi kommer nog att vilja ta en liten stund och gå in och titta på alltihopa. Gör så det. Ni får ha tålamod med oss. Kika runt. Ja, bra. Vi finns här. Jag springer lite fram och tillbaka. Och bra. Kika runt. Tack.
Då blev det lite gott till kaffet sen. Hos Cebedas chokladfabrik kan man väl nästan säga. Ja, Alltså så mycket gott det var där inne. verkligen. Och de har choklad afternoon tea, chokladprovning, allt möjligt. Och du kan även köpa på, de har ju postorder. Webbshop. Ja, webbshop. Men ni ska få se vad spännande detta är. Det blir en överraskning. Men gör så. Kolla länken nedanför i videobeskrivningen så kan ni klicka in och kolla hur det ser ut och vad de har och vad de har för evenemang och så vidare. Ja. Så nu går vi in och handlar lite annat gott. Det gör vi. Önskar att ha, tyckte du att, vill du smaka på, Ja, jag kan gärna på smaka. double creamen? För du sa vilken... Kaltversion tycker jag är jättegod att använda i som få. För den smälter verkligen i, jättepopulär. Den var ju vrålgod. Den är riktigt bra. Och den är inte sådär hemskans galet dyr som man... Nej. Utan en riktigt trevlig ost. Du kan ju blanda de här ostarna också. Och Men ska få... vi prova sån här kaltback också? Ja. Men det står att det är tryffel i den. Ja, men jag tänker på den här vanliga utan Ja. tryffel. Självklart har vi tryffel. Till de som älskar det. Också svingod. Ja, så att det är ju precis vad du vill ha om ni ska värma upp den. Lite lätt nu. Jag har tyvärr ingen sån här som är utpräglad som de använder sig av för fondue just nu. Men vad schweizarna Vi har ju den själva... andra som vi kan blanda med. För schweizarna själva, de använder ju sina schweiziska ostar och så bara värmer de upp de här grejerna. Så det Ska det vara vitt vin? ja, ska lite muskot göttigt. och För det är ju en schweizare. Det är en holländare, en double cream är en holländare. Den är också en schweizare, en Swiss lady. Den har lite mer styrka i sig. Ja, ska vi ta en test på den också då? Här får man ju prova och få lite information och lära sig också. Det är ju jättebra. Det är det som är så roligt med ost. Att man åker ju på, det är ju som att åka på en historia, eller en resa. Man behöver inte satsa på ett flygplan. Nej, vi har varit hos dig förut och handlat och du är ju fantastisk att lyssna på när du berättar om ostarna faktiskt. Jag tycker det är roligt. Jag tycker det är vansinnigt roligt. Jag behöver inte åka någonstans som sagt. Jag forskar och grejar och letar och håller på. Tack. Den här har ju mer lagringstid och lite mer styrka, lite mer tjong i sig. Jag också, den är god. Ja, det är svårt. Det är jättesvårt, det beror precis på vad man ska ha det till. En annan som vi har som också är en schweizare heter Bergsteiger. Bergsklättrarost. Ja. Kan ju passa i Den Schweiz ser som något lite annat. gulare ut i formen, i färgen. Sådär. Den har lite saltkristaller i sig också. Den var också supergod. Men är det gott att ha kristaller i när man smälter så? Jag tycker ju att double creamen Ja. är kanonbra och jag tycker kaltbacken är bra. Och det håller jag nog med om. De var så De är så krämiga så att när de kommer upp i temperatur så blir det helt bra. Men ska vi ta en bit av båda Ja, det också? gör vi. Helt klart. Då börjar vi med double cream. Det gör vi. Vad har du mer för skojiga grejer? Du har massa andra saker också ju. Du har ju massa marmelader och... Marmelader och kex och pasta och pastasåser. Jag vet inte allt vad det är för någonting som finns här. Ja. Lakrits, choklad, svensk choklad från Borås. Jag trodde du inte skulle konkurrera med hon på andra sidan. Nej, men det är en annan grej. Nej, okej. de tillverkar sin egen. Jag tillverkar ingen av dem. Nej. Det här chokladmärket kommer från Borås. Det är en fransman och hans hustru har jag för mig. Jaha. Som startade där. Och han är visst riktigt duktig konditor Ja. och håller på med såna här chokladmästare från Frankrike. Nu tror jag att de har sålt företaget, men det är fortfarande kvar. Helt
galet goda i de här askarna som är längre ner. Och vi kan kolla det sen. Bra pris för dem. Ska inte behöva kosta 8 för att man ska få något gött. Nej, men så är det väl. Och ibland är det så att kostar det mycket, då får man ta en lite mindre bit. Ja, så är det. Så tänker jag många gånger. Livet är för kort för att snåla för mycket. Ja, nej men det är, vill man ha någonting, och jag försöker verkligen välja in och ta de grejerna som jag tycker är bra. Ja, men vad roligt! Den kan ju sätta upp fönstret. Jajamän. För vi har väldigt mycket sånt som kommer. Skoj! Ja, tack för oss här nu då. Nu ska vi hem och smaska ost. Ja, det tycker jag Ja. är härligt. Välkomnar vi alla andra kunder in här. Till Och, Majas delikatess. ja, i Fritsla. Ni är hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Ja, det är så gott nu. Här i det här huset här har ni också världens finaste presentaffär. Råvaru, vad är det heter? Råvarulagret. Ja. Så är ni här så passa på att gå in där med och titta. Det finns så mycket fint. Nu lämnar vi Fritsla. Nu är vi taggade på att komma till plats på ställplatsen där vi ska vara idag. Och det är ju Rydals camping. Rydals ställplats vid Rydals båtklubb. Ja, vad tyckte du om... Ja, men hon är underbar att gå in och handla hos Majas delikatess. Alltså. Ja. Hon kan mycket om ostar, hon tycker det är roligt själv. Och alla de här små, vad ska man säga, små butikerna runt omkring ute på bygda. Ja, men det är ju det som är så roligt när man kan gynna dem. Verkligen. Och ge dem lite mera... Nu sitter vi här som i reportage här med mikrofonen fram och tillbaka. Men ni vet ju att det blir bättre ljud när vi kör med bilarna när vi har mikrofon. Så vi jobbar på det. Och det jag sa nu är ju så himla kul att vi kan gynna de här lokala producenterna som finns här och som sätter upp butiker och gör små härliga café och företagets andan är på topp. Så det är klart vi ska göra det. Men nu ska vi ju iväg och glampa till idag så ni får hänga kvar så ska ni få se vad vi gör för skoj sen. Vi syns där borta. Men vad är vi här då? Var har vi hamnat här? Vi är i Rydals ställplats. Rydals båtklubb har ju en jättemysig ställplats här med 4 platser med el. Så idag ska vi verkligen mysa ordentligt. Vi har världens finaste friska, krispiga vinterväder. Ja. Vi ska basta också. Ja, de har faktiskt en vedeldad bastu här som vi har hyrt. Som vi ska ta efter våran gott-mat historia. Så ni får vara med på det här och se vad vi gör och gotta till det. Här ser ni mattorna som vi ska låna. Vi har de hängande mattor som man kan låna. Det är fantastiskt. Och här har vi betalningen. Swishar man 150 kronor per dygn med el och 100 utan el. Museet här borta med. Det ligger här. Men det blir imorgon. Nu har vi så fullt schema här idag som vi ska göra med alla. Med våra matlagning och fixa lite god käk och grejer. Här. Hej! Hej! Går det för dig? Ja, det går bra. Det börjar bli varmt och vatten inne.
Kolla nu var på och förbereder här. Visst är det fint? Här preppas det för fullt nu. Jajamän. Kolla. Elden är igång. Ja. Så nu ska vi göra lite förberedelser och fixa lite grejer. Men vi har inte ens sagt vad vi ska göra. Ska vi säga vad vi ska göra nu eller? Vi gör det. Vi ska göra en ostfondy. Och även en liten köttfondy också med en liten hängmörad oxfilé som vi har köpt med oss. Som vi ska ta en gjutjärnspanna med riktig talg och så ska det få fräsa till riktigt. Och så ska vi göra lite krytonger och lite sånt. Men ni ska få vara med när vi fixar och Robert ska få koka. Lite. Jag tycker att kokinnan, hon vill prova lite vin innan tror jag. Men vill du ta de smälta vinglaserna eller vill du ha... Ja, du kan ju visa det. Ja, jag ska visa. Vi som åker husbil och plåtisar, det har ju plastglas oftast. Är det någon som ser någon skillnad på detta? Det här stod för nära. Det har blivit som en liten... Det kanske blir som en sån här gräddsnipa. Ja, det blir perfekt. Men Jeanette, du ska få det som inte har... Jag kan dricka ur detta, det gör inte så mycket. Tack. Men vad får jag för något då? Vad vill du ha? Ska du börja med lite vitt vin? För vi ska ändå ha vitt vin i maten. Det kan jag göra. Ja. Då öppnar jag och häller upp. Yes. Vad har du för gott då? Jag har faktiskt en Grüner Veltliner som vi köpte i Österrike som vi ska använda i den här matlagningen i en ostfondy. Och det finns en film när vi köpte den här. Den filmen heter Jiha! Robert kommer till vinhimlen tror jag det är va? Från Kloster Neuburg. Så. Ska jag visa på etiketten där lite bara? Kolla, den är snygg också. Ja, vad spännande. Så den ska vi ha i fondyn sen med andra ord också. Jajamän, den ska vi också ha. Ja, snyggt. Den här är jag inte jättefan av, den här vin. Det är inte min favorit. Nej. Korköppnare. Det var den som fanns i bilen idag. Det var den som jag hade i plåtisen. Det gick ju jättebra. Men det... Varsågod hjärtat. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Nu kan man stå här. Nu ska det rivas ost och grejer. Åh, vad gott vin. Ja, men den filmen kan ni kolla om ni tycker det är kul att se oss i Österrike. För mig det regnar mycket den resan men klostret var fantastiskt. Vad händer bakom mig? Alltså ni anar inte hur fint väder det är idag. Här är så himla fin miljö också. Ja, det är ju faktiskt ganska enkelt att göra ostfondy, Robert, va? Ja. Kockar du klar? Du ska fritera och... Ja, men jag tog på mig detta. Jag hade det hemma. För det kommer fräsas och det kommer... Ja, det tror jag. Det blir nog bra. Du får... Det blir bra med... Nej, men det ser jättebra ut. Det ska vara så. Jag hade någon ficka på det, men det hade jag inte. Det var de här ostarna vi var i Fritzla och köpte. Men vi har även köpt innan. Nu gäller det att inte ta det för nära elden för då smälter allting. Så jag ställer den där. Här har vi talgen sen till oxfilén. Spännande att se vad det smakar istället för. Detta är en gruyère. Det vill jag också smaka på. Men nu ska jag ju faktiskt riva detta. Men jag kan få smaka en liten bit. Ja. Det ska du få göra sen, Jeanette. Oj. Mikrofonen fastnar på kniven. Akta nu så du inte skär det. Du får ta och hålla i den. Så. Då ska jag bara skära av lite kanter här.
Kan vi gnaga på om vi? Kanske man, nej, gnaga. Jag kanske kan få en liten bit. Så ja. Så. Okej. Det här lägger vi åt sidan. Ska vi ta den tror jag. För det kommer inte räcka det här lilla annars. Nej, det är väl lite bra att riva upp det. Gud, den här var god. Vad var det? Gruyère sa du? Det har vi det, ja. Har du den som har cream i den? Ja. Men den kanske vi ska ha till osten bara. Eller till en annan dag, en kväll. Det är varmt här inne alltså. Jag kan börja med att ta med den. Men då river vi upp lite ost och så. Det fixar vi. Jajamän. Ja, då har vi nästa steg, eller? Då har jag ju rivit upp ost. Det är Gruyère och den andra som vi köpte i Fritzla där. Den är lite gulare. Men det räcker gott. Nu ska vi göra lite krutonger tänkte jag också. Ja. Som vi ska ha i osten. Och detta är ett levainbröd. Gud vad gott. Ja. Vi tar en skiva till. Så ska vi göra det i lagom stora fyrkanter. Så, riktiga mumsbitar. Det blir spännande. Vad vi ska göra med dem sen då? Så kommer jag förbereda lite oxfilé här nu i lagom stora bitar också. Ja. Okej, då går man oxfilén. Jajamän, och vi har köpt hängmörad, bara några medaljonger. Det är bara du och jag som ska smaska med detta här. Så vi gör lagom mumsbitar här med. Och vet ni, det går lika bra med annat kött också. Det går lika bra med fläskfilé eller någonting annat också. Men absolut. Oxfilé är ju ändå oxfilé och nu sprang vi på de här bitarna. Så det... Entrecote kan man väl ta. Entrecote funkar jättebra. Men det här är ju mindre fett och mindre senor i en oxfilé. Så det är... En oxfilé. En entrecote menar du? Förlåt. Det är ju mindre senor och annan gojs i en oxfilé. Det är ju därför det är så fint att använda det här. Så det här ska ju vi ta i gjutjärnsstekpannan i talgen och doppa. Ja. Så att det blir krispigt och gott. Jajamän. Ja. Men då ska vi köra igång med lite fondue. Ja, det tycker jag. Men jag får ju dra så att det blir lite varmt. Nu glömde jag ju mina grillhandskar här. Så jag får ta mina vanliga. Ja. I med vin. Jag ska i med vin men den får ju bli lite varm först. Ja, alltså det... Men man har tagit lite majsena på. Eller potatismjöl faktiskt. Eller potatismjöl, det går lika bra. Så. Höftar du lite eller? Nej, det har jag kollat 3-4 deciliter till det här. Men vi kör i det i... Oj. Det var varmt och fint här. Det var fint. Det här fina vinet gick till spillo höll jag på att säga, men det gör det ju inte. Nej. Nu tror jag att vi ska ta och börja veva ner här. Se till om du vill vara på denna sidan. Jag kommer nog flytta det här lite sådär. Oj vad det smälter fint. Jag hoppas att det ska bli bra detta sådär. Oj. Ja, jag tar disken här då. Tar du disken? Jajamän. Så får man röra lite. Ja, men vi har ju sett andra göra detta och vi har fått sån inspiration så nu måste vi också testa det. Absolut. Vi vet att Sweden Glamper gjorde ostfondue för inte så länge sedan. Så vill ni se dem så har de ett Instagram-konto. Men det här ska ju saltras och
saltas och peppras också, va? Ja, vi kan väl låta det smälta och du ska i lite muskot. Men det ska vi... Men det får väl smälta till här. Ja, jag tycker nog det. Jag får röra här lite. Jajamän, du får röra och morfa. Det jag kommer förbereda här nu, det är, och vi ska ju servera faktiskt i den här lilla, är tanken. Och då tar man en vitlök och river här på kanterna. Har jag hört och sett. Att man ska... Få lite smak av vitlöken där då, eller? Jajamän. Gott. Det är ju lite räfflad yta på den här gjutjärnshistorien. Så. Det luktar gott. Det ser jättetrevligt ut det här. Har jag satt upp den lilla gjutjärnspannan här. Det blir klockrent. Och så ska jag ta och förbereda och köra i lite talg här. Och det är det vi ska ha som frityrolja om man säger då. Ja, och det är smaken på detta. Vi ska se om det här räcker. Jag vet Nej, inte. jag tror man ska ha hela då. Det ska ju bli djupt. De ska ju doppas hela. Det får inte bara du ska ju få i de tjocka bitarna du har i. Okej, då kör vi. Men jag ska krydda upp ostfondyn med lite muskot, lite salt och peppar. Och göra en liten redning bara. Ja, sen är den klar. Sen är den färdig. Ja. Ja, och osten smält. Det börjar ryker. Så vi kör i lite muskot. Den är så ny muskot. Vi skulle haft en hel muskotmjölk, men det hade vi inte nu. Nej. Vi kör i lite muskot. Ja. Och salt och peppar så, va? Ja. Då får vi ta lite peppar i, va? Nej, det ska man nog inte ha det. Det tror jag visst att man ska ha. Nej. Vi smakar först. Och så var det den här redningen då. Peppar har du på köttet. Ja. Men det kan vara så här, Jeanette, att vi har tagit lite för mycket vin. Eller så får vi pynta i med mer ost. Men du ska ha redning i också, ja. Ja. Jag tänker att jag vill köra över den här lite till. Jag har gjort en liten redning på majsena bara. Jag vet inte om jag ska ha mer majsena, Jeanette. Vi testar. Om du smälter smör. Nej, det var ingen ister, det var talg. Det är talg, riktigt talg. Vad innebär det då? Ja, riktigt talgfett. Robert, ska du säga att du älskar sånt? Ja, jag gör det. Ja? Det var jättegott. Det är gott. Du har doppat lite ost också. Ja. Nu kommer vi... Nej, men vi riggar upp här så får vi smaska lite så får ni vara med när vi provar och moffar här lite. Ja. Så vi riggar upp här lite Ja. och sätter oss. Nu är det färdigt. Ja. Bara börja äta. Ja, då vill Jeanette ha lite rödvin till detta. Då får jag dricka ur det smälta glaset. Vad gör du? Ska vi vaska det vita där då, eller? Det får vi göra. Ja, det får vi göra. Vad är det för rödvin vi har då? Vi har ett Chateauneuf de Pape från 2015. Oj. Jag tror jag slänger i en liten kyckling kör. till nu. Vad var det?
Det var bara locket till vinet. Okay. Ska jag ta 2 med en gång? Ja. Va? Hör ni? Ni hör säkert hur det smattrar. Bara sprätter här. Och det vaskar det. Ska jag slänga ett bröd till dig med? Ja, gärna. Nu är det många kockar där. Mm. Oj. Tack. Mm. Ja, men skål då. Ja, skål äta. Kanske det ska lyftas Ja, lite. Men du, vad köpte vi det här? Ha? Ja, då har du köpt i baktion? Ja. Ja då. I'm in heaven. Då ska vi ta lite, öppna den här med då. Ostfondue. Det kommer lite långt ifrån här. Ja, det gör vi. Men det är så. Vi får tänka på att vi är en grillkåta. Vi är liksom inte hemma och Oj. det här är fantastiskt. Nej, jag får och Jättefint. doppa det här. Det här. Nej, jag måste filma det för just nu. Eller ser man det? Klart att man Jag ser. tar kort på det. Och vad krispigt brödet var. Ah. Det är varmt nu. Mm. Jag tror jag tar en gaffel och doppar det. Oh my god. Bara doppa det i så. Ja. Det här med brödet. Det räcker långt alltså. Ja, men det ostfondue är ju inte kött egentligen väl? Nej, men vi kör lite båda delarna här. Ja, Vi tror att vi kommer få några som kommer springa in och titta. Fy vad gott det blir. Det är ost. Den osten. Nu. Känner du vinsmaken också? Ja. Oj. Ne. Plops. Gud vad gott. Ja. Kanske vi skulle haft varsin servett. Ja men du. Det är som vi säger i Göteborg, nu kan man bara sitta och möla. Jag ska testa en sån här gurka också. Var det gott? Vad smakar det? Det är liksom syrligt, ostigt. Ja, väldigt speciellt. Men jag vill också mer. Ja. Åh herregud. Och det här var lyckat, Jeanette. Men det var så jäkla lyxigt! Oj. Tänk att vi bara sitter där en vinterdag. Va? Ja. Och bara har det hur gott som ett här flygplan ovanför oss i alla fall. Och det knastrar. Och... Men jag vet inte, Jeanette, när man gjorde fondue förr, Ja. då hade man ju ingen talg eller något. Ja, men vad det kan bli Ja, men det hade inte vi. Det var ju bara olja man hade fondue då. En del kan man kan, jag tror man kan fondue, undrar om inte man kan ha fondue med buljong också. Jo, men du la buljong i för smaken. Oljan? Ja. Ja, men det här smakar ju. Det här smakar så gott. Det är nästan som man vill ha en sked och bara sleva i sig lite, va? Ha? Ja. När den här osten hade fått sätta sig lite. Oj. Jeanette, du äter ju inte bröd just nu. Nej, jag tänkte ju försöka men hålla du måste testa. Du måste. Alltså, Ja. men då är jag ju hooked sen igen ju. Nej, inte en bit. Ja, det är en bit då. Smaka på min där då. Och jag fattar att det är gott med bröd och
Det är det som är... Fattar du eller? Oj, oj, oj. Ja, nu ska jag snart om en stund förbereda bastun. För jag vet inte vilken tid du hade... Nej, vi bokar den mellan 17 och 19. 17 och 19. Ja, Så det blir en kvällsgrej, så vi har god tid på oss. Ja, men vad skönt. Jag tror det var mellan 15 och 17 och då kändes det lite kört. Nej, men vet ni vänner, det är ju så här också. Vi har ju, förra filmen vi gjorde var ju mycket planering och planeringen är full gång. Men nu känner vi denna veckan, nu ska vi bara njuta till max. Så där är full njutning. Och nästa film som kommer, så kommer vi ha lite praktiska saker mera i plåtelsen. Vi ska fixa och göra ordning lite grejer där. Så det blir en annorlunda film. Så Ja. så ni som inte prenumererar ännu, tryck på prenumerera-knappen. Skriv gärna en kommentar vad ni tycker om receptet. Om ni tycker att det här är för långdraget inslag i våra filmer eller någonting sånt. Det är bara kul. Vi älskar att få kommentarer. Det är jätteroligt. Och ja. Skål. Skål! Så roligt att ni är med. Men titta vad roligt det blir. Ja. Ja, nu har vi ätit gott. Och vi ska gå ner till bastun och bara kolla hur den ser ut. Så, då får man nyckeln. Men vad spännande. Vänta lite Robert, jag vill filma. Men det här var ju ändå ganska stort. Jag får ju plats många och basta om man vill. Absolut. Nej, men vad trevligt. Hur funkar det med ved eller en bastu? Jag har aldrig gjort. Inte jag heller då. Ja, vi får preppa det här nu då. Så får den bli varm. Ja. Finns det vatten i hinken där? Ja, fryst. Fryst. Ja, Det ja. kommer ta några timmar och Ja. Men vi börjar värma upp den. Vi kör på eld här nu då. Ja. Här har vi lilla Black Explorer. Och här har vi isvaken. Är du sugen på att gå i eller? Det är en mördarsnöre som ligger. Jag undrar att ta mig en varm dusch i plåten sen. Ska du doppa det då? Fötterna då? Men det har jag redan gjort. Har du? Ja. Ja, så proffsigt att de kom hit och tog med sig en motorsåg och sågade upp. Ja, det är rejäl is alltså. Ja, jag filmar och du doppar det, Jeanette. Ja, okej. Ja. Något. Robert har skadat sin fot idag. Det är nog bäst att du går in. En naken fisk. Så bastat och klart. Ja, det var hett. Riktigt hot. Ja, det var hett. Men jag fegade ut när det gällde att hoppa i vaken på grund av skada. Ja, du har skadat foten faktiskt. Ja. Jäklar. Men det hade du gjort innan. Ska du visa foten då? Nej, men det är mycket blod. Nej, det vill vi inte se på. Usch. Så vet ni vad? Nu tänker vi att vi kokar en kopp kaffe. Ja, det gör vi. Robert har redan varit och nallat på bakelsen och jag med. Nej, det var en semla. En chokladsemla var det. Men den ser ni, den är redan halväten. Och jag köpte mig en Snickerspralin som var osockrad.
Utan var... jordnötter. Nej men den var skitgod. Utan jordnötter. Det var det som var det... Har man också osocker. Här ligger papper och allt bröt nu. Så nu tänker vi bara moffa i oss de här och säga godnatt. Vi ses imorgon. Ja, god morgon. Då har vi sovit här i natt. Det var jävligt gött att basta igår och det blev varmt. Det blev inget riktigt isvaksbad. Men jag tänkte jag skulle visa er lite vad som finns här. Och det finns ju ett museum här uppe med. Byggnaden här är från 1853. Textilmuseet. Rydals herrgård. Som har, som Jeanette sa igår, olika evenemang och hela året. Här har vi det. Rydal museum och spinneri. Då tänkte vi runda av den här videon. Härligt att ni har följt med så här långt. Och nu är det dags att fylla på lite mer diesel och tömma toan och sånt. Men nästa vecka då kommer vi hålla på med lite fix och tricks inne i bilen. Inne i plåtisen. Men underbart att ni har varit med. Ni får gärna gilla, kommentera och prenumerera. Underbart. Tack och hej. Ha det gott.